vid bara 13 års... Han beslutade sig nämligen för att endast... Nej. Där han studerade... Där han skulle... Här kunde han... Vet jag inte om jag ljuger här. Ursäkta. Som... Han studerar stjärnhimlen här. Den 14 december år 1546 så föds ett litet gossebarn på Knutstorps slott som ligger i dagens Skåne. På den tiden var Skåne danskt. På Knutstorps slott huserar familjen Brahe och det här lilla gossebarnet får namnet Tycho. Vid endast 13 års ålder studerar Tycho Brahe filosofi vid Köpenhamns universitet. Bara några månader efter han har börjat där så ser han en solförmörkelse som för evigt kommer påverka hans liv. Han blir så fascinerad av det här så han bestämmer sig för att ägna sitt liv åt astronomi och astrologi och vetenskap. Han studerar på nätter och på kvällar när himlen är klar. Han gör anteckningar, han bygger sina egna instrument. Efter tiden i Köpenhamn så skickas Tycho till Leipzig där han ska studera juridik. Men han kan inte släppa den här fascinationen av himlakropparna. Så han fortsätter ägna kvällar och nätter åt att studera, anteckna och bygga sina instrument. Och år 1572 så upptäcker Tycho någonting väldigt extraordinärt på stjärnhimlen. I stjärnbilden Cassiopeia så ser han en stjärna som är lite starkare än de andra. Även starkare än stjärnan Sirius. Han märker att det är någonting som inte stämmer. Och det han ser det är en supernova. Det är en exploderande stjärna. Och under 17 månader som den här supernovan är synlig så gör han anteckningar dagligen. Jag skulle säga minut för minut. Och han bevisar därpå att himlakropparna, himlavalvet är föränderligt. På den tiden så trodde man att det var beständigt. Att ingenting kunde förändras på stjärnhimlen. Och det här blir ju en revolution. Det här blir ju en nyhet som sprids över hela världen. Det här förstår ju då kung Fredrik II av Danmark att det här måste uppmärksammas. Det här måste vi bygga vidare på. Du måste fortsätta forska. Så Tycho Brahe han får hela ön Ven där vi befinner oss som förläning av den danska kungen. En förläning var ett slags skattefritt lån. En gåva kan man säga. Som bara adelsmän hade privilegiet att få. Och här på Ven så får han med sig 400 daler för att bygga Stjärneborg. Det här observatoriet som han byggde ner. För det började nämligen på andra sidan gatan på Oranienborgs slott. Som är byggt på öns högsta punkt. Men där var det blåsigt och det var kallt och det funkade inte så bra där. Så att de grävde ner hela observatoriet. Så här fanns 5 slags kryptor, kupoler. Som de kunde gå ner i och studera stjärnhimlen ifrån. Så här där vi sitter, precis här. Så var ett slags mecka för astronomer och astrologer. Det blev som en läroplats för vetenskapen inom astronomi och astrologi. Nikolaus Copernicus var ju mannen som outade att allt kretsar inte kring jorden utan det är faktiskt solen som står i centrum. Ganska tufft att komma ut med det meddelandet att det vi har trott här i några tusen år, det är helt fel. Inte ens Tycho Brahe trodde på det här utan han hävdade fortfarande att jorden stod i centrum. Så där hade han fel. Men han hade så otroligt mycket rätt i annat för att hans noteringar och hans anteckningar används än idag och har påverkat astronomin och astrologin ända in i vår tid. Det är ballt. Och här bakom mig ligger Uranienborgs kungsgård. Det är byggt med tegel ifrån Uranienborgs slott och Stjärneborg. Den byggdes för kung Oscar II som hade det som jaktslott här på Ven. Det är inte där vi kommer bo när vi är här och ska jaga. Vi får bo hos Magnus Ven Pettersson, men det är nog så nice. Och jakten är ännu bättre än vad den var på den tiden, det kan jag lova. Men det hade varit rätt nice att bo där.
Ibland ställer jag mig frågan, vad i helvete är det jag håller på med? Men trots att svaret är givet så står jag här ändå i regn på diagonalen på en ö som inte håller något som helst vindskydd. På en ö där det kryllar av småvilt. Vi är på Ven och ska jaga hare, fasan och allt annat som kommer flygande och springande förutom rådjur. Och det ska bli helt fantastiskt att få jaga här på Ven. Vad som inte är fantastiskt, det är just vädret. Det är absolut värsta tänkbara väder. Dels för jakten och dels för oss. Nu är vi lyckligtvis klädda på ett väldigt bra sätt med tyg över stussen och över huvudet, så att vi är rätt skyddade. Men det är jävligt obehagligt, det är ingen nice. Men som sagt, vi står här trots allt för att vi älskar att jaga. Och det ska vi göra nu. Vi är passkyttar. Jag och 5 andra personer här längs kanten. Jag fick ett pass mitt på åkern. Jag vet inte om det här kammonätet är till för att jag ska gömma mig bakom eller bara att det markerar passet. Skulle kännas lite löjligt att sitta så här. Men drevet som består av, jag vet inte om det är 8 skyttar, nej det är nog fler, kommer gå från andra sidan åkern mot oss och trycka fram harar som ligger och gömmer sig i fårorna så här. Problemet är att när det är sånt här väder, när det är sånt här jävla skitväder, så springer hararna ofta ner för sluttningarna här på Ven och lägger sig i lä. Vi får hoppas att de inte har hunnit, för att igår kväll var det superfint. Det började regna 8 i morse. Ja, där sköt någon på en duva. Men det var bom. Så att vi hoppas att hararna inte har hunnit ner i sluttningarna. Har de det vore det tråkigt. Nu har de börjat gå. Nu ser jag drevet komma närmare. Det är fortfarande 600 meter bort. Det kommer 2 duvor. De får vi också skjuta. Tydligen finns det väldigt gott om rådjur här på Ven. Och det ser vi ju. En klunga på 6. Det är inte så ofta man ser det. Men de är inte skjutbara idag. Tyvärr. Börjar frysa min kind. Här kommer en duva. Nej, det är en fasan. Ja, han sköt den. Den jäveln. Jag är bara avundsjuk. Här är så fint alltså. Kolla på det här. Shit vad läckert. Fy fan vad fint. 2 söta kid. Oj vad de är fina. Jäklar vad vackert. Ja, bocken är längst bak. Vilken syn. En till kommer där. Jävlar. Satan i gatan. Kolla drevet! Nej men det är så mycket fasaner. Herregud. Nej men. Ja, där är en fasan också. Ja, vi får ju bara skjuta fasaner i 45 grader eller högre. Det är för mycket risk för att skada andra, som ni då förstår, ifall man skjuter låga skott.
Och vi får skjuta framåt här så länge det känns tryggt på harar. Jag tycker det börjar kännas lite otryggt. Även om drevkedjan är 300 meter bort, 200, så känns det jävligt obehagligt att skjuta mot någon. Så att vi får släppa förbi de här och skjuta bakåt helt enkelt. Ja, nu mår man inte så bra. Jo, det gör man ju. Vi får vara ute. Vi får hålla i våra vapen som vi älskar. Men det här är färgen på mina byxor. Det här är när de är blöta. Jag har inga vattentäta byxor på mig. Steady on course 270. Right 10 degrees now. Right 15 degrees. Mark your head. Steady on course 280 meter. Det satt en hare här precis vid mitt pass när vi gick ut. Och det har flugit förbi här ett gäng fasaner och väldigt många duvor. Men vi var inte på plats då, tyvärr. På det här fältet så har vi drevkedja ifrån öster och vi har passkyttar i den sydliga gränsen, i den östliga gränsen och den norra gränsen. Där har vi Danmark. Det är en skugga i horisonten och där har vi Sverige. Öresund. Ser vi om vi anstränger oss. Ja, det blåser ordentligt här ute på havet. Ja, men skjuter han där? Helvete. Steady on course 270. Right 10 degrees now. Right 15 degrees. Mark your head. Steady on course 280 meter. Get low for it. Nu är vi drevkedja. Nu ska vi gå. Och vi går på en flank. 150 meter, sen så öppnar sig fältet. Och då hamnar vi i mitten automatiskt. Det är fullkomligt vidrigt. Ven är vackert. Det finns jättegott om hare, men inte idag. De har gått ner i lä. Där det är lite varmare och torrare. Vi har sett 5 harar nu när vi kom ut på det här fältet. Vi hoppas kunna skjuta. Jag har ju faktiskt bommat en hare på 5 meter i förra drevet. Riktigt illa. Jag kan inte skylla på någonting annat än dåligt skytte. Men bössan är splitterny. Jag hämtade den igår. Så det var första skottet. Men jag kan inte skylla på det. Jag borde ha skjutit, jag borde ha träffat. Skitsamma, det var det.
dragna, men jag hann inte. Jag var slut. Nej, det uppfattar. Snutt på vän. Nu är det lunch. Ja, nu ser det här rätt obehagligt ut. Men den är helt död den här. Jag ser att huvudet är av. Så att det var ett lyckat skott. Som ni kanske har förstått så besöker vi Magnus Pettersson, som har tagit till smeknamnet Magnus Ven Pettersson. Han är ju en profil, ska jag säga, inom svensk jakt. Inte alltid älskad av alla. Jag ska säga att det är en man som vågar säga precis vad han tycker. Och det uppskattas inte alltid. Han har extremt lyckosamma jakter här på Ven. Fasanjakter, harjakter, säljer även jakt på bock, råbock. Här på Vens finns ingen räv överhuvudtaget. Den är liksom utrotad. Man skjuter ungefär 3, 4, 500. Det finns statistik här på Ven hur många harar som skjuts. Och ett år så är det nere på 27 harar. Och det året, jag minns inte vilket år det var, det året så hade isen fryst mellan Danmark och Ven. Så att det var rävar som kom in från Danmark och de försökte skjuta bort alla, men en tik överlevde och fick en kull. Därav harförsvinnandet. Men sen så har populationen stigit och återhämtat sig och nu finns här väldigt gott om har. Det finns inga predatorer överhuvudtaget. Det finns några få minkar, men det är allt. Så att det här är ett mecka för jägare. Om man är sugen på småvilt. Och det är man ju. Nu står vi typ i en trädgård, eller ja, i Magnus trädgård. Och har vi tur så kommer det komma, vi ser liksom inget, det är lite skog här, en gräsmatta framför mig. Så att det kommer gå väldigt fort här, tror jag. Det kommer vara svårt att upptäcka dem innan det kanske är för sent. Det som är bra är att vi står ganska bra förklädda. När man hör kacklandet av fasaner så låter det som en gammal teford som kommer ihåg henne. Vi kommer ha det här. Oj, äcklar i gatan nu. Så här jakter gäller att vara väldigt, väldigt försiktig och veta exakt om man har sina passgrannar. Jag har en man här bredvid mig, 30 meter bort. 30 meter dit står en annan man och där borta står ytterligare en man. Så att det gäller att ha koll på var de står. Så att det inte händer några olyckor.
Tog det? Vad fan! Jävlar vad snabbare den var. Nej, vad okej. Ja, för att summera det här fjärde och näst sista drevet så kan jag göra det med följande ord. Ja, det gick rätt bra. Det small utav bara håvete och jag lyckades skjuta 2 stycken harar i det här drevet. Och en till innan drevet. Så det var lite fusk, men jag fick tillåtelse av Magnus då. Sen stod jag tyvärr och drömde när det kom en fasan på 10-15 meter. Perfekt. Jag missade den och så kom det en fasan till som jag knappt hann reagera över. Och det stör mig. Men jag måste vara nöjd för att 2 harar är bättre än 0. Och det bästa av allt. Solen har börjat titta fram. Här står vi ju så fruktansvärt fint. Kolla på vad vi har hamnat här. Herregud, vilket pass. Ett fält full av lin. Solen rakt i nyllet och det gör ingenting. Vi uppskattar det efter en morgon som denna som vi har haft. Det gör mig blåst. Torra kläder. Så redo för det här. Fantastiskt faktiskt. Ja, det känns ju lite märkligt att stå på pass i en villaträdgård. Jag försöker se hararna härifrån. Det kommer upp lite grann. Det här är fantastiskt kul. Jag är väldigt sugen på att försöka mig på en frivolt eller salto, men det känns jävligt drömdristigt. Kanske bjuder på kaffe här. Lite senare. Jag la just an på en sparvhök här. Inget bra alls. De har lite liknande flygsätt som ringduvorna. Gudskelov hann jag upptäcka att det var en sparvhök i tid. Då var smällarna. Jävla härligt. Det låter mer som en bra serv. Michael Stick. Eller Federer. Eller Ingvar Garell för den delen. Ja, i det här drevet ska vi cykla på fälten för att skrämma upp hararna. Så vi har hyrt... Nej, det är klart vi inte ska göra det. Man får faktiskt jaga med cykel och från cykel. Men anledningen till att det finns mycket cyklar att hyra här på Ven, det är för att de vill helst inte ha biltrafik här. Och det är just därför färjan över är så jävla dyr. Igår åkte jag över och idag ska jag hem 1200 kronor för mig och min bil. Rån, va? Landskrona kommun. Skäms. Det vore rätt roligt att dra omkring på en hoj på åken. Det här är inte tråkigt alltså. Det sitter en jättevacker fasantupp 70 meter bort. Upp, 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 upp. Upp, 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 upp. Upp, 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 upp.
Alltså det gäller att zigzacka här ordentligt. Det är mycket, mycket svårare än vad man tror att upptäcka hararna när de ligger och trycker. Den här låg 1 meter ifrån mig ungefär. Som ett rör i en fåra. De är så duktiga på att ligga och trycka. Upp, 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 upp. Haha, jävla miss. Hare! Hare! Jävligt vacker ser vi. Och så ser vi Sverige. Och så ser vi Danmark. Det är så cool miljö att få jaga i. Kolla nu! Oh! Ja, det var dagens sista såt över. Och det känns ju för jävligt, måste jag säga. Riktigt, riktigt tråkigt. Jag är lite ledsen. För det här skulle jag kunna göra varenda dag. Resten av mitt liv. På allvar. Att gå här och bara strosa och sparka upp lite harar och komma lite fåglar flygande. Fy fan vad trevligt. Gärna i det här vädret. I morse hade jag inte sagt samma sak. Men det här, fy fan vilken dröm. Jag har redan paxat 5 platser för nästa års jakt. Det här är livet. Det här är precis livet. Det är precis därför vi är födda. Eller varför vi är födda. Nu är samling och fika. Ja, här står jag och gossar med en liten spanielparvel. Jakten är som sagt slut, tyvärr. Vi gråter blod för att den här dagen är över. Men det återstår en sak till och det är att äta glass. Och den är här från Ven och görs av Anna, eller hur? Ja. Vad härligt. Ja. Berätta nu om den här glassen du gör. Du står och gör den hemma själv. Ja, Ja. och den gör vi på bland annat ekologisk grädde. Och Från Ven? nej, grädde, vi har inga mjölkekor på Ven, men det är ju skånsk grädde. Ja, Så nära produkter som möjligt. Och så... Är det egen glassen förstår jag? Ja. Ja. Och Ja. de är härifrån? Vad sa du? De är härifrån? Ja, Ja. men det är vanilj är det ägg i. Det är inte okej. själva smeten, utan bara vaniljglassen. Okay. Sen bär och fläder och sånt plockar vi här och gör Och glass. så har du en tjorre nere i hamnen? Ja. Och det går bra? Tycker jag. Fan vad härligt. Första året så. Och nästa steg är pasta hörde jag. Fy fasiken vad gott. Ja. Ska bli härligt. Blir det spaghetti då nästa jakt? Nästa år? Det blir spaghetti tror jag. Ja. Härligt. Jag har ingen lust att åka härifrån. Det känns skittrist. Tänk att bo här. Du har soluppgång och solnedgång. Var bor du? Bor du på östkusten eller västkusten? Jag bor på Ven. Okej. Vinnare. En sak till! Jag glömde en grej. Glöm inte att prenumerera på Shots & Pots. Tack.